Jaha, ja. Den New World Order som infördes i samband med Bretton Woods efter andra världskriget. Den är nu lika stabil som en brulépudding i en mikrovågsugn. Det är onsdag. Det är den 23 september 2020. Och minsann, vad händer på onsdagarna? Ja, då är det dags för onsdagsmyset. Och det är mycket som händer nu. Det är helt uppenbart. Ingen kan missa hur turbulent tillvaron börjar bli. Det är jättehändelser hela tiden och det är viktigt att hänga med för att inte bli alltför överraskad av det som kommer, helt enkelt. För det kommer stora förändringar. Det är mycket turbulenta tider och som jag sagt, de blir inte mindre turbulenta. Det ser vi till exempel på att den brittiske premiärministern anses nu vara världens farligaste man av en sån intellektuell klippa som Wolfgang Hansson på Aftonbladet. Och det är väl i och för sig kanske sant ur det perspektivet att just vad det gäller då den här New World Order som Wolfgang Hansson är satt och vaktar då. Den ordningen, den är ju som sagt tämligen instabil just nu. Och ja, den kommer att trilla ihop oavsett vad Wolfgang Hansson tar sig för hit eller dit. Och Boris Johnson är väl vad man kan säga en ganska så viktig spelare i de här sammanhangen. Och det är väl inte mer sådär än att vänta att Boris Johnson kan sin historia och vet att det här måste så att säga överges, det här sjunkande skeppet till system. Och det kommer att påverka Sverige mer än vad många anar. Många av er som följer den här sidan eller den här YouTube-kanalen och Facebook-sidor och så vidare, ni är ju så att säga mer upplysta och belästa eller bildade i de här ämnena än vad den stora breda massan av befolkningen fortfarande är. Men det ska vi säga först som sist, som vanligt. Ni är jätteduktiga. Det här går fantastiskt. Jag tycker det är fantastiskt roligt att ni ser till att så många söker vänskap på Facebook då till exempel, som är en plattform i det här, på Facebook-sidorna, och att ni så att säga följer YouTube-kanalen, ber era vänner prenumerera på YouTube-kanalen, så får vi en ökad spridningshastighet. Och tummarna upp är bländande bra. Det gör ni klockrent, det ska vi säga. Och som sagt, som vanligt, ett stort tack för alla gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och vi kommer att ro det här i hamn, det märks helt klart. Vi har ett oerhört gehör i opinionen nu. Och med viss naturlighet, naturligtvis. Och Sverige sitter där vi sitter. Och många börjar uppleva att det är ju helt otroligt märkligt att ett så här litet land lyckas ha fingrarna i syltburken så mycket så det är bara skosulorna som sticker upp i princip. Och det kan man ju faktiskt tycka, men det här har ju alltså, det här systemet har utarbetats under lång tid och Sverige har alltså haft ett enormt inflytande på världspolitiken. Det är liksom inget annat. Och det går igen överallt och vi kommer tillbaka till det under det här klippet som jag har utlovat ska handla en hel del om kryptograf och vilken betydelse det har för haft för svenskt vidkommande och underrättelsetjänstkollektivet under det förra århundradet. För som ni vet så är ju det på det viset att den som kontrollerar ett lands telekominfrastruktur kontrollerar landets centrala nervsystem och sen dessutom kontrollerar samma part nästan alltid också kraftförsörjningen alltså. Och ja, det är ju naturligtvis en maktfaktor i det dolda som inte folk tänker på direkt då. Och man kan väl säga så, när de stänger av strömmen för militären så blir det inte mycket militärt gjort överhuvudtaget. Så är det också. Och det här är naturligtvis
ett oerhört problem för världen att hantera, och det här måste hanteras med silkesvantar, kan man väl säga då. Och vi kan väl börja med att prata om USA i det här, och vi kan prata om RBG, eller Ruth Bader Ginsburg, som var domare i den amerikanska högsta domstolen, och naturligtvis så är det ju då en av USAs mäktigaste kvinnor, och naturligtvis så, ja, vad ska man säga, hon, ja, det går inte att överskatta betydelsen av en tid som hon tillbringar i Sverige, säger författaren Jane Sharon The Hart. Det är väl kanske tänkvärt då att hon har naturligtvis skrivit en bok om svensk processrätt, och det är väl ingen egentligen nu som borde, så att säga, reagera på det där som Robert O'Brien säger då, att ja, det handlar om det svenska rättssystemet. Ja, det tror fan det alltså. Det tror fan det. Ekobrottsmyndigheten och Finansinspektionen är vad de är, för de som inte har förstått det än. Och det här kommer fram nu i medierna därför att de måste komma fram. De kan liksom inte mörka det helt när hela omvärlden står och skriker om det. Det ser helt oseriöst ut alltså, men det är ren skademinimering. Det är ren skademinimering. Ha och hys inga förhoppningar om att, så att säga, svenska medier ska dra och driva någonting i det här för att upplysa befolkningen. Det finns bara inte alltså. Det är inte så det fungerar. Och ja, det är klart att om det går inte att lagföra eller, så att säga, få några rättsliga påföljder till stånd i Sverige, då är ju det ett problem om man, så att säga, börjar centralisera saker hit hela tiden. Och om vi dessutom har då, så att säga, en skiljedomstol för internationell handel här i Sverige, då blir det ju inte så där skitbra för alla andra, skulle man väl kunna säga då. Och det här är ju, så att säga, någonting som går långt, långt bak i tiden. I början på 1800-talet redan har man, så att säga, satt de här planerna i verken, när man gör till exempel då Schweiz och Sverige neutrala. Neutral, det är ju alltså att dra nytta av båda parter i en konflikt utan att själv behöva, så att säga, offra ett vitten för det här. Och det är någonting som Sverige har utvecklat till en konstform, och noga räknat så är det ju inte Sverige som har gjort det, utan det är en och samma finansfamilj i grund och botten i det här. Och som med tiden då har lyckats skaka av sig alla andra i de här sammanhangen. Vi, ja, har ju liksom gått igenom det här många, många gånger, och fördjupningarna på galnorberg.se är som sagt bra om ni tar till er. Ta och skriv i sökrutan det ord eller det sammanhang ni letar efter, och så kommer ni hitta massor med artiklar där, och det är bra, för det här måste vi, så att säga, reda ut och bena ut, och det här måste bli någonting som kommer nerifrån befolkningen. Och då är inte kanske den sista man som behöver fatta det här, utan en tillräckligt stor mängd, en kritisk massa, kanske 20% av befolkningen behöver begripa tillräckligt mycket av det här för att det här ska, så att säga, vända på sig. Och det kommer det att göra, ingen snack om det. Och vidare i USA så pågår ju då den här utrensningen då av träsket, som Donald Trump säger, i Washington. Och det innebär att den här, ja, åklagaren Durham, han utreder på helt enkelt, och paniken sprider sig ordentligt, och det här kommer att falla in på Sverige, precis som jag sagt att det ska komma att göra. Och dessutom kommer det här att falla in från flera fronter på Sverige, och det är någonting som inte kanske glädjer alla lika mycket. Och vi kan ju då vidare säga då att när det gäller Julian Assange till exempel då, så då är det väl så att det är väl inte så där skitmånga svenskar som har missat att han hade lite med Sverige att göra, och det är väl ungefär vad man kan kalla för signifikativt för Sveriges roll, eller så att säga den djupa staten i Sverige, dess roll i det geopolitiska spelet. Och det handlar där också naturligtvis om det svenska rättssystemet. Och det är ju inte så att svenska advokater och rättslärda har skrikit lugna ur sig kring det här, eller någonting annat heller för den delen, som är, så att säga,
skulle kunna tänkas verka missgynnsam för dem själva och deras egen nytta. Det är ju som sagt så. Och det har vi ju så att säga en juristkår i det här landet som, ja, historiens dom kommer att bli vad den blir, helt enkelt. Och det finns inga möjligheter till något annat. Vi, ja, det är ju tråkigt att konstatera. Vi har ju då den här Clinton-Soros-lojalismen och dras med här. Men den är ju så att säga administrerad eller styrd därifrån också. Så det är ju egentligen bara en chimär. Och det ska se ut som att den verkställande handen då i USA är den som så att säga sköter det här. Och så är det alltså inte. För det är inte de som kontrollerar telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen hos sig själva ens. Så enkelt är det med den saken. Men det här vecklar man alltså inte bort eller vecklar upp hur lätt som helst, och det måste man göra så att säga med viss eftertanke och omsorg. När det gäller Hillary Clinton så är hon naturligtvis en stor anhängare av, eller påskyndare, till och med tillskyndare av Ruth Bader Ginsburg, och ja, den banar väg för många kvinnor. Inklusive mig, säger Hillary Clinton. Och det kommer aldrig igen att finnas någon som hon, tack RBG, när hon hade dött då. Ja, man kan säga så här att det sitter intimt kopplat hela tiden. Det är inte mer än så faktiskt att säga i de här grejerna. Man kan konstatera då, om vi studsar lite fram och tillbaka mellan de här ämnena då, så kan vi ju konstatera att när det gäller Julian Assange så är det ju juridik igen då, det olika falanger som försöker skydda sig i det här. Och då kan vi väl säga så här att när Donald Trump, han har alltså haft då Sean Hannity hos Julian Assange, så det är såklart har det planerats en massa saker här. Det är inte någonting som de bara skjuter från höften det här, utan det har planerats ordentligt. Det finns en lång strategisk planering bakom de här sakerna hela tiden. Och man kan säga så här att när Admiral Rogers skickade iväg Edward Snowden med den här läckan då från NSA, då var så att säga planläggningen långt gången, och ja, så att säga, man visste hur förloppet. Det är inte så att de här grejerna som händer nu inte har planerats sedan lång tid tillbaka. Det är liksom delar i samma långa spel då, om man säger. Och det krävs sådana långa planläggningar för att hinna förändra opinionen i en tillräcklig omfattning så att man får gehör för de insatser man tänker göra. Och det är någonting som inte alla har riktigt klart för sig, helt enkelt. Man måste tänka i flera steg i de här sammanhangen. Och Donald Trump, han har naturligtvis, ja, gått med på att om bara Julian Assange talar om vem det är som har läckt, så ja, då blir han benådad, det är väl ingen snack. Och det här är ju någonting som så att säga sprider en lättare panik i den djupa staten i Washington naturligtvis. Det är man inte så förtjust i. Man är absolut inte förtjust i att det ska vara några öppna förhör med Julian Assange inför senat och kongress. Det är under inga omständigheter något man önskar sig, men så kommer det att bli ändå med tiden. Helt säkert. Och det har varit senatorer där, och de har diskuterat de här frågorna ingående naturligtvis. Och ja, det är väl lite sådär halvtypiskt att Sverige är på den, i den situation vi befinner oss nu, som till en följd av det här, alla fingrar i syltburkar överallt och all påverkan vi har ägnat, landet har ägnat sig åt. Och när jag säger landet så menar jag ju inte sådär, ja, det är ju egentligen inte generellt, men i den mån man nu ska säga landet, så är det ju så att det har ju varit en befolkningsmässig intellektuell lättja som har medgett att det här, alltså vi har låtit oss matas med fläsk, margarin och folkkonjak, som man sa på Per Albin Hanssons tid då. Och det har liksom inte ändrat sig så särskilt mycket. Vi har blivit offer för oss själva och har inte med någon större andlig resning och spänst hävdat vår egen personliga integritet i de här, utan vi har mest velat vara som alla andra helt enkelt och flyta med. Fruktansvärt bekväma, och ja, det är
fruktansvärt illa helt enkelt. Men som sagt, det är otroligt roligt att se faktiskt. Det är riktigt charmerande att se hur många som vaknar till och så att säga konstaterar att fan, det här var inte bra alltså. Nu är det dags att ta tag i det här. Och så att säga upplysa sin omgivning om att vi är, har varit helt fel ute. Och det är faktiskt riktigt, riktigt bra. Det är väl så att man kan konstatera att det, om man tittar på olika presidenter så tittar man, finns det kort och det är alltid samma gubbar i bakgrunden och i omgivningen i det här. Och det är ju ingen slump att just herr Wallenberg sitter i, så att säga, längre fram än alla andra alltid. Ja, och det är olika presidenter hit och dit. Och det är liksom, det är så uppenbart nu. De här bilderna sprids ju snabbt nu också. Så det finns liksom inte mycket att säga i den meningen. Och mycket av det här är ju, så att säga, upprepningar på det viset. Och vår kära statsministers mamma dog. Och det var ju lite anekdotiskt. Statsministern har ju alltså varit adopterad. Och det där slår vi i slag för att det där är nog lite märkligt med honom och hans bror alltså. Som möts på det sättet i statshierarkin. Vi är nästan benägna att påstå att det finns ett gudsfinger, eller så att säga syltburksfingrarna finns även här. I någon form av omfattning, och det kommer väl att visa sig vad det handlar om så att säga. Och det är ingen slump helt enkelt. Det kan vi vara helt övertygade om. Och ja, det är som det är med den här coronahistorien. Det vet vi ju. Vi vet att den är en stor kuliss för att skyla över det faktum att den globala ekonomin är skuldmättad och att kostnaden för ränta i systemet är för stor. Ja, och det löser man alltså inte med någon form av e-krona. Alltså om skuldsättningen är för stor, ja då är skuldsättningen för stor och räntekostnaden är för stor alltså. Den går liksom inte att försörja längre med den produktiva delen av ekonomi, tillväxten är den då. Tillväxttakten av räntan är högre och det så att säga dränerar realekonomin på likviditet, så är det nu. Och att tillverka några e-kronor i det sammanhanget, det är liksom inte det som kommer rädda det här. Och ända det som, om man säger, om det skulle ändå göras och genomföras på det viset, så är det ju fortfarande bara så att de e-kronorna kommer ju ändå bara hamna hos bankerna. Så det kommer ju inte hjälpa någonting. Det är alltså, räntekostnaden minskar ju inte för den sakens skull. Det är ju liksom bara så. Och det här är ju någon sån här felslut i huvudet på dem som så att säga förespråkar det där. Och ja, det är vad det är nu, det moderna kriget. Det är 80% informationshantering och så är det de här 15% ekonomi. Och så är det 5% gubbar och kulor och krut som rör sig och bilar och stridsvagnar och flygplan och så vidare. Kinetisk militär verksamhet. Och då har man kommit på ett genidrag från Microsofts sida som betalar licensavgifter till de som kontrollerar och styr hårdvaran och transmissionen i systemet, alltså växlarna. Och det är samma gamla part som vanligt, och det är ingen slump att de lägger servrarna här i Sverige heller. Naturligtvis under skydd bakom FRA-lagen, såklart. Men då försökte man en lustig grej då, man Microsoft fiskar upp ett datacenter efter 2 år på havsbotten. Och det är ju en intressant grej att notera. Och man lägger då naturligtvis, de här datacentren, de lägger man på internationellt vatten. Och då undrar ju vän av ordning var så att säga, vilken jurisdiktion är det som har tillsyn över de här? Det är ju en fråga som är värd att ställa. Och sen kan man ju tänka sig så här att själva kontrollfunktionen över vad de här egentligen håller på med, den blir ju lite begränsad då, de ligger på havsbotten till exempel. Och ja, det är väl inte så där helt otroligt att det är just så man har tänkt sig när man gör de här manövrarna nu. Och naturligtvis skyller man då, eller säger man då, att det är kylningen på för servrarna som är det viktiga, och det blir jättebra med det här. Och ja, vad ska man säga, det blir den djupa staten som bestämmer då om
vi låter det här skiten hållas. Och att då det här strömförsörjningen till de här serverenheterna då som ligger på havsbotten, den måste ju också kontrolleras av någon. Och det så att säga, den programvaran är naturligtvis inte kompatibel med vad som helst. Det har man ju sett till då så att säga. Så det blir vad det blir av det där helt enkelt. Och det är kanske inte så där skitbra att släppa till det så där mycket mer nu. Omvärlden har fattat det här, här i Sverige fattar vi ju inte det där såklart. Och omvärlden försöker göra sig kvitt det här skiten då. Och ja, det går inte så snabbt som det måste tas i delar det här också. Och det måste opinionsbildningsmässigt förankras det man håller på med. Den djupa statens kontringar är ju så att säga ganska givna i det här skedet. Det är färgrevolutioner i olika former då, men det är samma tema. Antingen det är en diktator då säger man och som trummar alla medierna på i den ändan och så vidare. Och det här är ju naturligtvis ja, så att säga, planerat där också sedan lång tid så där, för de här olika metoderna. Och man har så att säga odlat celler i olika länder för att kunna utveckla olika händelseförlopp. Och det har man gjort under lång tid. Det är sånt som underrättelsetjänster pysslar med, till exempel. Och när nästa svensk blir då minister i ett annat land då, så ja, då börjar den svenska befolkningen, ja men det hände ju nyss det där, men då var det ju Irak. Ja, och den här gången är det Somalia. Och ja, vad ska man säga? Det är väl bara att titta sig omkring i Somalia, eller på sig, men i alla fall det räcker att titta på datorn då. Och så googlar man, och så hittar man, och sen är det som det är med den saken. Det är alltid samma så att säga, strukturella mönster i botten på det här, och det är ju märkligt att ingen, när man då pratar om de här freds- och demokratiutvecklingsprojekten, som man kallar då Lukasjenko i Vitryssland för diktator, och det är en hård regim som brutalt slår ner de fredliga demonstrationerna och så vidare. Och ja, vad ska man säga? Det är klart att det finns ju, eller den djupa staten är inte så dum, så det är klart att de alltid ser till att det finns element som stökar till det också. Och tvingar fram att polisen ska agera på ett visst sätt. Det är som man provocerar fram det här, helt enkelt. Dummare är man ju inte. Det är ju helt självklart. Och ja, nu har vi en ny svensk premiärminister i Somalia. Det är ju ja, som det är helt enkelt. Man har alltså odlat de här personerna eller så att säga, under lång tid. Och ja, det är så det går till helt enkelt. Det här är oändligt mycket mer sofistikerat än vad många vill föreställa sig. Det är inte så enkelt. Och det blir klart, det blir ganska tråkigt om man aldrig fattar någonting om vad som händer. Och det är klart också att när det här börjar läcka i toppen på så att säga den effektuerande eller verkställande handen då i USA, då börjar det bli riktigt besvärligt. Det är ju en sak att hålla så att säga som Sverige gör då i ja, telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen, det är, eller som Investor gör, det är ju en sak, men du måste ju också ha kanske folk på plats alltså, så, och det är oftast så att det kommer amerikanska underrättelsetjänsten att hantera då, och det här samarbetet är ju väldigt intimt helt enkelt. Och ja, James Comey, han inställer sig på senatsförhör utan att så att säga bli dittvingad, och det kanske säger någonting om vad han har att säga och vad han har så att säga gjort för deal i så motto. Han kommer ju att få ta en del smällar ordentligt, men man kan väl tänka sig också att det hade kunnat vara mycket värre så tillvida. Och ja, det är, vår historia är inte så där skittjusig. Vi är på gång här nu med att ta upp de här gamla fina gubbarna, Ivar Thor Grey och Mannerheim och så vidare. Och
Ja, det finns även en Gustav Nordenskjöld som är ganska så tjusig. Och det, eftersom det här nu börjar bete sig som brulépudding eller mikrovågsugn, så är det ju många som börjar svikta också. Så de är inte så här jävligt karska längre. Och ja, de är ju inga krigare. De står så när motvind är inte det som folk trivs bäst i allmänhet i den här, så att säga, förklenade befolkningen. Alltså moraliskt förklenade befolkningen. Man står inte upp särskilt mycket när det blåser, det gör man inte. Och det måste det bli ändring på, alltså. Det är helt skärmlöst med de här. Det är väl det att ryggraden på den svenska befolkningen är också ganska lik en brulépudding i en mikrovågsugn, tyvärr. Men det är klart, det är mycket bra att se att faktiskt börja reda sig här nu. Och, men vet, det kanske var en skärmig befolkning det här en gång i tiden. Innan, så att säga, Axel Oxenstierna fick fingrarna på det här med sin Stockholmsbyråkrati. Finland lämnar i alla fall tillbaka en massa amerikanska, ja, så att säga, reliker till olika stammar i USA då. Och ja, det är väl ganska så där bra gjort. Men om man tittar på kopplingarna där som vi kommer att gå in på nu framgent här för att se hur det här egentligen har byggts upp strukturellt då. Då kommer man att bli lätt förfärad. Så är det. Och inte minst när det gäller den Ivor Thor Grey. Han är alltså, ja, han har alltså varit och krigat för 13 olika länder. Dock aldrig Sverige. Och ja, han är då gestalten bakom den här Tarzan-historien och det, ja, mycket anmärkningsvärd figur helt enkelt. Och det är väl, kan man säga så här, en rätt så kvalificerad militärspion man har haft på plats för att hålla koll på olika krigsutvecklingar. Och man kan väl också säga så här, med hänsyn tagen till hur han har lyckats avancera i olika länders försvarsmakter, så där det har funnits en hel del djupa staten där redan då. Annars hade det inte där gått något bra alls. Och det är ju naturligtvis också så att det fanns alltid en telekominfrastruktur redan då inblandat. Så det här går så långt ner och långt bak i tiden. Så ja, det är häpnadsväckande när man upptäcker det först, alltså. Det är helt säkert. Och Nordenskjöld är ju en ganska känd familj i olika sammanhang, och den sitter alltså intimt förknippad med Mannerheim och det här gänget då. De här satt för övrigt, delar av det här gänget då, satt ju i den svenska riksdagen då runt 1905. Och de förlopp som utvecklades då, som sen ledde fram till världskrig och så vidare och så här. Och redan då är alltså, så att säga, kartan ritad för hur det här ska gå och hur det här ska utvecklas. Men nu är informationsrörligheten en annan, så nu blir det extremt mycket svårare att effektuera det här. Det gick lättare förr. Nu går det inte lika bra, och ja, man kan väl säga så här att det är föga troligt att vi får uppleva en traditionell jul i den meningen i det här landet. Det kommer vara mycket. Det kommer vara många som ser annorlunda på tillvaron. Och det är bara någon månad bort, alltså. Och det är dessutom så att ett presidentval i faggorna här också. Och det vet Donald Trump helt säkert om, alltså. Så är det också. Så det är många saker som kommer nu, och nu kommer det liksom verkligen börja blåsa runt knutarna. Och här i Sverige kommer det naturligtvis att bli, ja, vad ska vi säga, det kommer att bli häpnadsväckande helt enkelt. Och naturligtvis, när Expressen skriver också så här då, att sätt stopp för attackerna mot public service. Ja, då undrar ju vän av ordning då, vad är det för attacker, och varför upplever människor då att det finns någon form av anledning att, om man nu ska kalla det för attacker då, att så att säga angripa public service? Och det är väl inte fysiskt ändå det här handlar om. Det här handlar om någonting som, så att säga, minskar public service trovärdighet. Och varför sker då det, liksom? Är det är någon som vill vad? Jag menar, alla vet ju, alltså, det är ju ingen som motsätter sig, så att säga, ja, den här doktrinen att det faktiskt är
Investor som bestämmer i det här landet. Det fattar ju alla. Det är ju ingen som säger emot. Det är ingen som tror att statsministern säger till familjen Wallenberg vad de ska göra. Jag menar, han är ju gammal svetsare hos dem på BAE. Jag menar, han vet vilken hand som föder honom. Helt bombis. Och som sagt, det är inte säkert att det... Ja, det kan vara både billigt och bokstavligt det där. Ja, som sagt, det har en lite sådär fadd smak i munnen när man konstaterar att han och brorsan möts i statsverket. Under de former de gör sen då. Det ska man inte glömma bort. Men public service uppdrag, det är ju så att säga att upprätthålla förtroendet för det här systemet som infördes då, Bretton Woods-historien där. Och det i sin tur är så att säga när man, ja, det här med dollarvalutan då i sammanhangen. Det är ju någonting som folk inte heller riktigt har klart för sig. Det här med SEC, alltså ja, Security Exchange Committee, alltså där man inte dollarvalutan ska användas i för att tvätta svarta pengar. Och ja, ja, vad ska man säga? Det är väl så det är med den saken. Och det är väl inte sådär ja, skitmärkvärdigt egentligen, kan man tycka. Men ja, Sverige är alltså inblandat i allting. Sergej Lavrov sa så här häromdagen: svenskarna sa till oss att inte våga nämna dem i det avseendet med Novichok, alltså för 2 år sedan. Men sedan dess har de aldrig varit involverade i arbete relaterat till Novichok. Och ja, men nu kunde de analysera Novichok tydligen då. Ja, hur det nu kom sig. De var aldrig involverade i arbete relaterat till Novichok, men nu så kunde de analysera det på en gång. Och det är väl så att säga rätt flagrant vad det här handlar om. Och när så att säga, det är ett case då, alla minns hur Anders Lindberg skrek lungorna ur sig att vi måste ställa upp lojalt med Storbritannien här då i samband med det här. Det är ett angrepp på hela det civila västerländska samhället och trallalalalala liksom. Ja, och han är alltså inte så dum i huvudet i verkligheten. Jag, ja, känner honom lite sådär, alltså, så jag träffar honom många gånger sådär, så att i verkligheten alltså så. Det är en falsk jävel helt enkelt. Det är helt säkert, han är inte dum på det viset. Men han gör vad han ska helt enkelt. Och nu har vi som sagt covid. Och covid ska se till att ekonomin kan rasa utan att det ser ut som att det är ett systemfel i systemet så att säga. Ja. Och nu är det covid som ska göra att ekonomin rasar. Men det går så där. Men ibland så... ja, får man ta till övertoner helt enkelt, och då gör man då så att säga, försöker man göra Karolinska till något center då för covid-patienter från Europa då så här då. Ja, herregud, vad ska man säga? Det är vad det är helt enkelt. Det är så dumt som man tror inte fan det är sant längre. Och ja, vi har ju det fina Karolinska bygget naturligtvis med en stor fin covid-avdelning då så där. Och det är ju snudd på man undrar om det fanns med i planen. Det var inte så att man inte fattade att systemet skulle bli skuldmättat. De måste ha någon form av väg ut ur den här skiten. Det är helt säkert att man begrepp på tidigt stadium, typ ja, på 30-talet eller sådär. Eller ännu tidigare. Man visste nog egentligen redan från 1300-talet. Så det. Hur som helst, vi har nämnt den här Norma Eason. Och ja, en fin kille från Brookings. Där sitter Robert Kagan till exempel, Victoria Nolands man, hon är fuck EU, och där ja, Carl Bildt håller till där också en del, samma lilla fina gäng. Det är han som är så att säga den exekutiva chefen för de här färg, eller arkitekten ska vi säga, så här, bakom de här färgrevolutionshistorierna då, så vilka snitt man ska använda i det här då. Så ibland så passar det med odlare av lite, ja, eller om du tar Black Lives Matter eller vad man nu väljer så här eller, och så vidare. Det här är hela tiden så att säga, det är en metod för regimskifte alltså.
Man skapar det här helt enkelt på konstgjord väg, och sen har man då sådana handgångna män, eller ja, vad vi ska kalla dem för, som gjort sår och så, och sådär, får verkställa de här prylarna sen. Och det är därför, där kommer de in i den här kedjan då, så att säga. Och sen försöker man spela det här bildmässigt baklänges, så att folk, ja, ska tjafsa med varandra om vem som egentligen bestämmer och så vidare och så vidare. Men Norm Eisen är i alla fall en sån som sitter och gör planer för sånt här. Och det är samma naturligtvis i vad man än tittar då, i Ukraina, och nu försöker man i Vitryssland och så vidare. Det här är samma system, och det här används då också i, ja, Mellanöstern och Afrika. Hela tiden det är samma sak. Och ja, vi kan väl säga så här att Rumänien börjar rekrytera till säkerhetstjänsterna via Facebook. Och Facebook är vad det är. Det vet ju alla så. Men plattformen är så stor, så den måste man, kommer man att försöka behålla från Donald Trumps sida i det här. Och det innebär att de måste rätta in sig i ledet. Och ja, vem i Rumänien är det som står för telekominfrastrukturen, på tal om det då då? Det är som vanligt, det är bara att Google-söka så ser ni det. Och så kommer vi lite in då på det här med penningtvätt igen, och det kommer vi in på fler gånger också, så därför det här är ju som sagt ganska intimt förknippat, därför att underrättelsetjänsterna, de så att säga är beroende av telekominfrastrukturen. Den som kontrollerar telekominfrastrukturen kan ju så att säga tappa av all information som rör sig i de här ledningarna, och det inkluderar alltså även då banktransaktioner, såklart de kan. Och det här schweiziska företaget som säljer den här bankkrypteringen då, så att säga, det kan man säga sig en avnämare till Krypto AG, som vi också kommer tillbaka till och som vi ska så att säga lägga en rätt stor energi på här nu. Hur som helst så är Nordea finskt numera, och det kan man ju tycka är lite bra. Det faller ju i knät på Finland då, om inte det hamnar i knät på bankunionen då, eller vad säger man, EU. Ja, det är ju bra då att amerikanska skattemyndigheten kan granska skatteparadisen i de här penningtvättsammanhangen. Och då är det ju så naturligtvis att NSA kommer ha den här informationen, vem som gör vad på eller i de här skatteparadisen. Och det här sa man från början, att vi har all information, och det är bara frågan om att göra den så att säga juridiskt hållbar då. Och så att man kan använda den, alltså så man kan få, den får ett rättsligt värde. Man får ju liksom inte spionera så där om man inte har tillstånd för det juridiskt. Och ja, det blåser på. Ingen kan väl ha missat de här senaste penningtvätthistorierna som kommer nu senaste dygnen. Och det blir en riktig soppa, helt säker. Och ja, vad som blir kvar av det här i Sverige till sist, det återstår ju att se, och det beror ganska mycket på oss själva. Och men eftersom den djupa staten eller Investor bara så att säga förstår filosofisk materialism på det sättet, så kör de en repa till då med, ja, covid-vaccinet, och det börjar bli neurologiska fel på de här provpersonerna. Det har blivit 2 stycken nu. Och det handlar ju någonstans det här om att det gäller att klä av allting för dem. Det är det som det här handlar om nu för omvärlden. Och ja, det har väl gått så långt att det är väl inte så många svenskar egentligen som har missat det här med penningtvätten, det tror jag inte på. Men så att säga, att koppla ihop det med resten, det är en annan femma. Och sen är det så i varje land också, att den djupa staten finns i Kina, den finns i Turkiet, den finns i Iran, den finns överallt då. Och ja, då är ju samma sak i Norge. Och ja, det här gänget då i Norge, de vill naturligtvis ta bort kontanterna då, självklart så. Men där har de ett problem också, därför att
Det är också så att själva narkotikahanteringen och sånt där, det går inte liksom att köpa, det kommer bli jätteknöligt det där med att köpa narkotika på kontokort, va? Det kommer bli helt värdelöst alltså. När det, och speciellt då när det kommer upp då, när folk förstår hur avlyssnat det här egentligen är. Det kommer bli jättekonstigt då. Och det ska man inte liksom underskatta här. Det finns två sidor på det här svärdet alltså. Och det är ju så att ja, bankerna är narkotiskt beroende av narkotikahandeln helt enkelt. Banksystemet är så. Och varför är det så? Jo, det är därför SEC där som var de nyss där. Jag övervakar ju de här olika transaktionerna, för de sker i dollar då vanligtvis. Och för att dollarn inte ska användas till svart hantering då så att säga. Och narkodollar, narkotikamarknaden global, den globala narkotikamarknaden, så den är enormt stor. Det är ett av de ben som håller upp, eller upprätthåller det här systemet. Det går liksom inte att den kollapsar. Det går helt enkelt inte. Då blir det fel för systemet, och det vet ju bankerna om då, och det i sin tur innebär ju att ja, de får ju faktiskt tvätta pengar antingen de vill eller inte i tillräcklig omfattning, annars rasar det. Och så att säga, klär man av den djupa staten, underrättelsetjänsterna och bankerna, då kommer det bli svårt att andas, det kan man säga utan att överdriva det minsta. Ja, här hemma har vi liksom andra problem då, tycker man i någon mån. Och, men det kopplar in på det här med narkotika förstås då också. Och det blir ju lite sådär, vad ska vi kalla det för, ironiskt på något vis när Nyamko Sabuni tycker att man hellre ska använda sig av uttrycket släktbaserade kriminella gäng när man talar om problemet. Det är ju faktiskt helt sant. Det är precis vad det är det här. Det är bara att titta, så att säga, personerna i och kring Investor. Det är vad det handlar om. Ja, de här små kriminella gubbarna sådär. De har ju liksom, de är ju bara en konsekvens av vad man håller på med högst upp i näringskedjan. Det är ju inget annat. Om inte underrättelsetjänsterna godkände den här narkotika och bidrog till narkotikahanteringen eller narkotikatraffingen, då hade den inte funnits i den omfattningen, inte en jävla chans liksom. Ja, och om inte bankerna höll på att tvätta de här stålarna, skulle det inte funka alls. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Det är liksom, så Nyamko Sabuni har helt rätt där, men alltså, sen är jag inte så där helt övertygad om att hon begriper. Och kanske hon begriper då, för hon har ändå kommit dit hon har kommit, och då. Men ja, det är lite udda där. För övrigt så, ja, inte sådär jättestort förtroende för henne faktiskt. Men, det kan vara som det är med den saken. När vi har kulissen i Israel att tala om, så, ja, det är ju stökigt. Och ja, som sagt, i sin nuvarande tappning så är den israeliska staten mer eller mindre död redan. Och vad som blir sen, det återstår att se. Men en enstatslösning innebär ju då att, så att säga, det här religionen judendom lär ju finnas kvar, och de som är ortodoxa tycker väl att det är så liksom. Men de andra som har någon idé om att det här är någon blodshistoria, de kommer få stryka på foten intellektuellt i den delen. Det är helt jättesäkert. Och ja, vi kan väl konstatera att Nokia och Ericsson är ju inte döda ännu. Det är de inte, så de försöker ju trava på så gott de kan. Men tiden går ifrån dem, helt säkert. Vi slog ett slag för familjen Myrdal här, och det här är också en lång historia bakåt, och ja, det har med rasbiologi och de här grejerna att göra. Och där kan man väl säga så här att Gunnar och Alva Myrdal var väl inte de här mest seriösa människorna moraliskt, kan man nog inte påstå. Och ja, vad ska jag säga? Det är
är ju inga snygga grejer de har gjort helt enkelt. Och man, naturligtvis stora beundrare av Hillary Clintons idol Margaret Sanger då. Och ja, och det är fosterhandel och det är sånt som Astra använder i sina vaccin då, som de försöker ta fram och så vidare och så vidare. Det här är liksom en stor och fin soppa. Det är alltså Planned Parenthood. Och kan man säga så här att Planned Parenthood International, det grundades då av svenska RFSU, heter det då, eller RFSL tror jag det hette på den tiden, på 30-talet. Och det är ju ingen slump det heller, och det sitter ju alltså ihop med Sanger där, och det gillar Clintons idol, och så Gunnar Alva Myrdal, och han har skrivit om negerproblemet i USA och så vidare. Och ja, det finns en del historia att ta tag i för det här, vår svenska befolkning, det är helt säkert alltså. Och det är liksom inte, det skulle vara klädsamt kanske om, eller rättare sagt, det kommer att bli klädsamt när folk förstår att det här inte har varit särskilt trevligt eller bra. Det kommer att bli bra då. Då kommer man så att säga ha en något annan framtoning. Det är helt säkert. Och ingen kan ju frånhända sig ansvaret från att inte ha gjort tillräckligt för att förhindra det. Det är ju så. Så det kommer att bli det det ska. Och ja, Gunnar Myrdal var väl då ekonom då. Han var med i den berömda Stockholmsskolan, en av den heliga trefaldigheten här i landet då. Ja, skola, syndrom och byråkrati helt enkelt. Och ja, en föga hedervärd människa skulle man väl kunna säga. Och det var väl vår första stora så att säga sociala ingenjörskostinsats där man så att säga började dra åt tumskruvarna ordentligt, som de här två figurerna höll på med då. Och vi ser att det, ja, det sitter ju så himla, alltså så här alltså, det finns inget, det är tajt alltså, och det är tajtast på hela jorden i Sverige alltså. Det är liksom ett jättelitet land egentligen, men alltså om man tittar på vilken signifikans landet har haft geopolitiskt över tiden, så är det ju fan häpnadsväckande hur man har lyckats få in fingrarna precis överallt på det sätt man har gjort, och inte till någon liten del tjäna på det. Och det här med att så att säga dölja ägande innebär ju då att det redovisande ägandet, det är ju en sak där. Men det finns ju en bok då som heter The Art of Cloaking angående det här med, ja, så att säga, konstformen med bulvaner och såna grejer, och det har inte exakt minskat naturligtvis. Det är ju helt självklart att det liksom, det vi ser, det är ju ingenting. Och varje gång som så att säga Investor säljer ett maktbolag, eller så att säga säljer iväg då kraftdelen till Hitachi och sån där skit liksom, och så åker då prins Daniel dit och håller tal tillsammans med vem det nu var, om det inte var statsministern kanske då. Ja, men det är ju rena Kalle Anka-showen liksom. Det har ingenting med verkligheten att göra. No way. Det är bara att gå bakåt till Japan och titta, vad fan. Jag menar, showa-tjejsan där, och ja, han fick ju alltså Serafimerorden på 18-årsdagen liksom. Och det här var i början på förra seklet. Där finns det ju tapeten liksom. Infiltrationen av den djupa staten i Japan alltså. Det är inget annat. Det finns liksom ingen, det här, nej, men nu har vi sålt det så det är inte vårt, vi har ingen kontroll på den här, eller hur? Det så fungerar det alltså inte. Det är jätte bara så. Och man kan väl säga så här att de här svarta pengarna nu som det här handlar om, de har ju då, man har plundrat om Malaysia, Ukraina och Venezuela till exempel, och då kan man ju bara snabbt googlesöka på det här då. Och vem fan är det där igen då? Vem sitter på kraftförsörjningen och vem sitter på telekominfrastrukturen? Vem sköter spioneringen? Och det glömde jag säga då när det gäller Lukashenko. Så här, det är ju faktiskt så här att han har ju haft Ericsson där under hela sin presidentperiod. Det är de som har skött avlyssningen. Och Amnesty International till och med klagar på det här för att hålla skenet upp, att de försöker göra någonting, för alla fattar att det är så där. Och det är ju liksom inte bara Gulnara Karimova och hennes gäng där som håller på att övervaka och har sig.
det sker ju liksom på annat håll också. Och det här i sambolaget då, eller samägande bolaget och LMTL, har ju liksom ingen liten roll. Har man försökt köra ut Telia också då i det här för att lägga så att säga ansvaret, dels lägga ansvaret i knät på den svenska befolkningen eller svenska statsmakten då, och dels då dra bort det från ljuset från Ericsson då i det här, för det ser ju liksom lite illa ut att det bara någon gång måste det vara någon annan också. Ja, men nu har man plundrat då offentliga medel, och då har man tvättat de här då. Och det här är ju som sagt, det har gått genom den telekominfrastruktur som är där helt enkelt. Och den som har tillgång till den kan tappa av signaler. Och har dessutom tillgång till krypteringen på bankerna. Och det tror väl fan det, att det här är möjligt. Att hålla på med de här penningtvätterna. Om det är den som ska kontrollera, som initierar de här förloppen. Det blir mycket, mycket svårare att göra det om det är någon annan som kontrollerar det där. Då hade det inte gått att tömma de här statskassorna på det här sättet. Då hade det satt tvärnit alltså. Det hade de sett direkt. Så det är liksom ingenting som kommer bli likadant som det har varit i och med det. När det här skiftar kontrollen, då kommer mycket att bli helt annorlunda. Men nu är vi ju fortfarande på den nivån så att säga att man hanterar de här små gängen då, eller rättare sagt inte hanterar de här små gängen. Man hade ju kunnat ta dem där hur lätt som helst allihopa. Men grejen är ju också det här med underrättelsetjänsterna, de är ju alltså så ända in i helvete korrumperade i det här. Och det är inte på något annat sätt. Det är lite naivt att tro att det faktiskt är på så vis. Att det är på ett annat sätt alltså. Och Grekland och Turkiet kommer inte att kriga. Naturligtvis inte. Och de här muppiga typerna som sitter, nu blir det krig och nu blir det det. Alltså det, nej, alltså det finns ju en våt dröm hos den djupa staten. Att det ska bli det. Men alla som bekämpar den djupa staten vet ju att det här är den djupa statens våta dröm. Och därför kommer det inte att bli något. Det är bara så också. Det går inte. Helt enkelt. Det här bromsas ner så sakteliga. I Sverige så kan man väl tänka sig så här att när den här penningtvättshärvan slår igenom, och det kan den göra vilken dag som helst ordentligt, så kommer det bli enorma problem. Därför att SEC kan döma ut enormt dryga bötesbelopp i det här. Men nu gäller det ju alltså för de här som verkar mot den djupa staten att se till att det inte finns en massa vägar ur det här trycket. Det måste låsa alla dörrarna på huset om du ska fånga den här killen här inne. Eller djupa staten då. Det är faktiskt, det är bedrövligt att konstatera att från knark och vapensmuggling till att sko sig på covid-19-relaterad arbetslöshetsstöd. Ja, folk kanske inte vet så mycket om penningtvätt och bolag i skatteparadis, men de ser dagligen konsekvenser av det. Ja, vad ska man säga? Det är väl vad vi har sagt hela tiden och nu kommer det upp. Och där ska man alltså ha klart för sig, som vi har sagt tidigare, att det här är ingenting de gör frivilligt, medierna alltså. Och då kan man ju så att säga förlängningen av det resonemanget kan man gå tillbaka till och säga, när de kritiserar det här angreppen på public service då. Men då kommer man ju, om det nu är så som vi har sagt hela tiden att det är i åratal eller decennier, så då undrar ju vännen, vad har public service gjort då? De har inte sagt något om det här. Men vi kunde hitta och komma på det för decennier sedan alltså. Men då kan man väl inte säga att de har skött sitt jobb. Det går inte att säga så. Det är ju helt omöjligt. Helt omöjligt är det. Och det är klart att Nordea vill ju inte samarbeta med de här utredningarna såklart. Och SEB har naturligtvis inte lämnat någon historik
för sina förhavanden. Men där är det ju återigen det här att de här uppgifterna finns ju naturligtvis. Man går inte ut så här så att säga, öppet som man gör nu, utan så att säga, ha mycket mer på fötterna. Det här är ju liksom inget slutdrag. Det här är ju så att säga, man krattar manegen i en riktning. Det är vad man gör nu i det här, för det som komma skall. Det är liksom hela prylen. Och ja, det är väl så att sagt. Det, och Nordea övervakas i USA av både förbundsstaten och delstaterna. Och ja, de skickar uppgifter, de, antingen de vill eller inte. Och annars så blir de avstängda då från att använda dollar, och då kan de inte handla internationellt. Det är vad som innebär, då blir det inget bra alls för dem. Och det är klart att en grej i det här har ju varit de här hållagsbusinessarna och Epstein, och nu kommer flygloggarna upp då. Och då är det ju många kända namn förmodligen då som kommer att komma i det här. Men det är ju inga människor med någon form av inflytande direkt så där som, utan det är hållhakar på hållhakar och så vidare. Och ja, det kan ju vara bra att man så att säga har de här, man måste ju plocka ner folk på mellannivå också i den delen, eller vad man ska säga, ja, högre statshierarki, vi tar kapten Klänning modell alltså, och så där. Det är vad det här är för någonting egentligen. Och ja, i Sverige gör man ju då så att man ska lyfta sekretessen på delarna i försvarsbudgeten, så att säga, vi är hur mycket som kostar vad där, och det är ju liksom lite halvjönsigt och så, att inte det alltid, att det ens ska behöva diskuteras att de ska tala om vad pengarna går till. Men det är ju som sagt, det har aldrig funnits skuggan av en chans till det som har förespeglats att försvaret har varit till för. Inte ens nära. Man har alltså spelat dubbla fioler hela jävla tiden. Och det är väl lite sådär halvkomiskt idag att konstatera när det här kommer upp och SVT är tvungen så att säga att ta tag i det här problemet som det här kommer att bli. Och, men det kommer vi tillbaka till. Och som sagt, det är också så att man ser att paniken sprider sig globalt också. För när alltså, Daily Express säger då, eller går ut med då att ja, IRS kommer inte få tillgång till de kungliga finanserna. Ja, det som vi har sagt hela tiden, det är det här handlar om alltså. Och nu är det uppe då, så de, men de kommer aldrig få det. Nähä. Nej, nej. Visst. Ja. Eller också kanske Donald Trump bara kom på det nyss liksom. Och så det är inte så att man inte planlagt det här i hur lång tid tillbaka som helst. Nej, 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 inte så inte. Och han behöver absolut inte bli av med skatteparadisen heller. Noga räknat, hela jorden behöver kanske inte ens bli av med de här skatteparadisen, för de gömmer alla pengar där. Det är kanske någonting som de kan ha kommit på det. Jag är säker på att Steve Bannon i alla fall klarar av att tänka ut det. Men det är klart att det, ja, vad ska man säga, de måste väl ingjuta mod i de egna leden helt enkelt. Men det är liksom inte mycket att hoppas på i det här. Det blir vad det blir helt enkelt. Det är som, ja. Och Israel som sagt, det är andra tider. De utlämnar pedofilmänniskor då. Det har de aldrig gjort förut. De lämnar ut till Australien då. Och det var väl intressant att notera, kan man ju tycka. Faktiskt. En klar, ja, vattendelare helt enkelt. Deutsche Bank sitter i skiten big time, och det är ju sådana belopp det här, och det ska man också veta då att de här beloppen, det är ju inte så att säga de fulla beloppen man pratar om här, utan det är ju så att de här beloppen är mycket större egentligen, och ja, man så att säga kommer inte med alla kort på en gång, det gör man inte, utan det håller man på för att se vilket napp man får på första betet och så vidare. Och det är så man spelar det här, och det är väl inte sådär superöverraskande då att det här handlar ju om strategiska naturresursflöden då i ekonomin och kontrollen över betalningsinfrastrukturen och betalningsmedlet, och ett
återkommande tema i de här sammanhangen är naturligtvis gruvorna och så att säga den naturresursdelen. Och det visar sig såklart att när det gäller penningtvätt då så, ja, det här Trafigura, ett gruvföretag i finskt som har tvättat stålar så det jävla räcker och blir över. Så, och de här naturligtvis använder då någon form av borrutrustning och såna här grejer och ja, behöver energi och det här gamla vanliga och sen är vi där igen då. Så, och sen är det inte så mycket mer med det. Och ägandet kan man dessutom med ganska så stor visshet hitta bakåt någonstans om man letar. Så det är inte konstigare än det, helt enkelt. Och ja, det är väl så att när det kommer till den här efterträdaren till RBG där, så Ginsburg alltså, då är det så att det blir en kvinna då och sådär, men då kan man faktiskt tänka på det som, alltså klart att det är ju ganska givet att det skulle kunna bli Jeanine Pirro eller något sånt där, det är liksom inte någon, ja, men det är nog inte det som Donald Trump egentligen önskar, så han skulle nog egentligen tänka sig att fria Barack Obama för att så att säga splittra demokraterna ännu mer och så att säga få Barack Obama att agera för rätt sak. Sen må han ju ha gjort hur mycket skit som helst, men det är någonstans så att man måste dra en gräns för att få ihop det här också. Det går liksom inte att kriga ner dem i asfalten liksom. Det kommer inte fungera, det kommer bara bli jävligt. Och det fattar Donald Trump helt säkert. Han måste ena det här på något sätt. Och då måste han få dem med sig på något vis. Och det är ju kanske inte så lätt med avseende på att Biden or war är vad de går och torgför just nu. Och ja, det är väl inte så mycket att diskutera om det här med djupa staten, kan man tycka att den finns eller inte finns. Men det är ändå en svensk idé om att det faktiskt inte finns här. Och ja, det är väl jättekonstigt faktiskt när de här två dårarna, höll jag på att säga, men Agrell och Janne Josefsson går ut tillsammans. Vad fan gör de det för egentligen? Sådär, men tycker man ju då först. Men det är ju givet varför de gör det. Men alltså, för upprätthålla någon form av förtroende i det här skiten då. Men då ska man ha klart för sig alltså att Janne Josefsson, han är ju inte den som pratar om djupa staten. Så, alltså han svimmar direkt alltså. Nej, men Wilhelm Agrell, han har skrivit en hel del. Och han har ju till och med skrivit i Sydsvenskan om det där, mot den djupa staten kan ingen vinna och lalala och så här. Och men om den djupa staten då finns då i USA till exempel, då undrar ju vän av ordning då hur det här underrättelsetjänstsamarbetet egentligen går till då när man samarbetar med Sverige. Ja, men har de liksom, här i Sverige har vi koll då vilka som är djupa staten och inte djupa staten, och så samarbetar vi inte med någon som är med i den djupa staten i USA då. Är det, hur gör man där egentligen? Hur gör man åtskillnaden där? Ja, det här var ju lite raljant och så, men ja, sarkastisk fråga då. Och ja, nu gråter de krokodiltårar de där två då. Och ja, Sverige är ett politiskt fulländat misslyckande. Ja, statsmakten gröps ut bit för bit, skriver Wilhelm Agrell. Okej. Okay. Men uppenbarligen gemensamt då de här två, så vet de ju att djupa staten finns. Och ska man vara allvarlig så, ja, vad är det för jävla hyckleri alltså? Skäms ta med fan. Jävla råttor är vad det är. Och ingenting annat. Det är mycket som är dumt i Sverige och vi har ingen så att säga bra maktdelningsprincip, vi har en så här folksuveränitetsprincip och all offentlig makt utgår från befolkningen då, säger man, och därför så kan då polisen springa runt och ägna sig åt opinionsbildning, tycker man. Alltså den verkställande makten tycker att den ska hålla på med opinionsbildning, den ska inte bara verkställa, den ska lägga sig i det andra. Så normalt sett så har man ju den dömande och lagstiftande makt också, men det är i Skandinavien just då. Med de här monarkierna, där har vi inte så. Men vi har ju Investor
å andra sidan. Så kan man säga. Och det där lär vi få göra om. Helt enkelt. Det går ju inte. Det är ju som gjort för, och rättare sagt, det är gjort för att det ska bli som det är nu. Och ingenting annat. Man får vara helt jävla trög i huvudet om man inte begriper det. Helt enkelt. Och att polisförbundet är ute och far i olika opinionsbildningsriktningar. Det är ju lite lustigt sådär. Alltså, men det är för jävla dumt alltså. I Amerika gäller alltså det här. Diskussionen till exempel är ju frågan om då om FBI har varit biased då, eller har varit partisk när man har gjort utredningen på Donald Trump. Alltså, det går ju liksom inte att man och tjänstens vägnar går ut och håller på. Alltså, det är helt olika universum helt enkelt det här. Så illa är det här, och vi reagerar någonstans aldrig på det. Alltså människor här, det är någonting som bara, ja, det är väl som det är liksom. Och ja, man kan väl säga så här att med hänsyn taget till att det är så in i helvete korrupt, allting institutionaliserat, så ja, det är ju ett under att det har hållit ihop då på det viset. Och ja, det har varit en del affärer för de här Ericsson-företagen genom åren, och det har varit en del penningtvätt, men det vill liksom inte få fäste i befolkningens medvetande på något vis, men nu kommer det att få fäste. Det är liksom ingen diskussion om, för det här är ju någonting som hela världen pratar om nu. Och det är klart, man försöker väl tysta ner det då så gott det nu går. Och det har varit alltid på det viset att Sverige har funnits med i de här sammanhangen. Innerst i det här alltså, i botten. Och igår så var det väl så att ja, Ann Linde fick gå ut i SVT och tala om att man hade avbokat ett firande med Schweiz efter ja, en konflikt då om ett kontroversiellt företag. Där kommer det nu alltså. Ja, vad fan ska vi säga? Vi kan säga så här att det här är en lång historia så, och den är ju så att säga i parallella skeenden och så att säga, och i olika sekvenser här. Och det som händer mer när man vet att det här håller på att kuka ur, det är att ja, huvudestradören och shamanen, han kliver ut på scenen och säger att pandemin har sänkt ekonomin för gott, enligt riksbankschefen då alltså. Ja, detta är en evig förlust, sa han igår då. Ja, så är det. När Ann Linde är tvungen att kliva ut och riksbankschefen, ja, det är vad det är, helt enkelt. Och samma dag så kommer då Russia Today ut och förklarar att den globala ekonomin har ingen kapacitet att bära mer skuld. Voilà. Så. Och det kommer liksom samfällt och det är tre olika parallella. Och sen sker det sekventiellt. Nu är vi där. Och nu kan vi säga så här, nu börjar vi se hur det här hänger ihop. Eller alla börjar kunna se hur det här hänger ihop. Och det blir ju lite halvlustigt då, och Stefan Löfven, han är faktiskt med i den matchen och konstaterar att det här med att lägga pengar på domstolar, mer pengar, det verkar liksom bortkastat. Han fattar vad som komma skall, helt enkelt. Det är ju liksom inte så mycket som är rätt i det här rättssystemet. Det är ett felsystem och ingenting annat, uppenbarligen. Inte ens maktdelnings... Alltså det är inte rätt i botten ens alltså. Det är jättetråkig historia. Och det blir ju inte sådär skitmycket bättre då när Zero Hedge till exempel går ut med då att ja, man tycker då att corona bekämpas mest med att skapa mer pengar, det är mer skulder alltså. Det innebär väl någonstans att nu gör de sig riktigt lustiga då. Ryssarna och amerikanerna
traskar också på naturligtvis utanför den djupa staten och samarbetar. Man tar fram vaccin mot, eller så att säga, läkemedel mot cancer för barn. Och det kommer inte bli något patentskydd på de här såklart. Och det kommer inte vara möjligt för läkemedelsföretagen att tjäna pengar på det här. Och man skulle kunna tro att det borde någon ha kommit på för länge sedan. Men av någon anledning så har de inte gjort det. Och det kan inte någon säga att den har sett en svensk politiker skrika lugna över ur sig över den frågan. Och det säger lite om vad det här är för någonting. Och det är lite sådär halvlustigt med Åsa Nisse då. För han har ju då tagit in BlackRock för att köpa företagsobligationer. Och man kan säga att företagsobligationsmarknaden, den går inte så bra nu i Sverige helt enkelt. Och här förleden så sa han ju det, så länge den går bra då händer det ingenting, men om den skulle stanna då kommer det hända grejer med börsen. Jaha, och där är vi nu. Det här är samtidigt som de andra grejerna nu alltså. Så. Och det kan man säga, det ser väl inte så där superlyckat ut då i så fall. Och vi kan väl då också då bara konstatera att vad händer då? Då givetvis då så kommer ju Tegnell och är jätteoriginell naturligtvis och säger då att smittan i Stockholm i arbetsplatserna och åtgärder diskuteras. Alltså man tänker isolera då mer. Ja, och man måste gömma sig mer bakom coronan här nu. Och det kommer bli en corona-attack helt enkelt i medierna. Och där kommer vi då fram till den farliga delen nu för Investor i det här. Och där har vi den här killen då, Andreas Linde. Det här är då SVT också som är tvungna att gå ut med då att det här med kryptograf är ju då förra århundradets underrättelsetjänstskandal. Och den som köpte den här kryptografhistorien heter Andreas Linde, och han har då haft hand om EUs hemligheter sen 2011 då och samarbetar med försvaret och så vidare, och så säger han att han har ingen aning om några underrättelsetjänster andra, alltså en riktig lögnhals rakt av alltså. Det är inte mycket att be för helt enkelt. Och ja, han har hängt ihop med försvarsmakten i de sammanhangen då sen i början, precis i början på 2000-talet, och det är nog dags att sätta sig in i det här med Boris Hagelin. Och det här är ju en ganska så att säga intrikat historia. Den är ju lite trevlig alltså. Så. Och det innehåller en hel del dåliga saker för svensk vidkommande som vi har bidragit till alltså. Och det, till exempel, kommer inte den amerikanska befolkningen bli skitnöjd alltså när de kommer på att någon har ju hållit med Vietcong med kryptografmaskiner och de har kunnat avlyssna vad amerikanerna håller på med. För att jämna ut det här lite grann helt enkelt. Det har dött mycket amerikaner på grund av de här dumheterna. Det kommer inte bli så där skitpopulärt helt enkelt. Men det har ju gett mera krig i alla fall. Det har ju bidragit till offentlig konsumtion i USA. Så, och det här är en gammal historia. Boris Hagelin, nu friserade de naturligtvis den då i SVT direkt, och att han drog från Norge och sådana här, det gjorde han inte alls det, utan Boris Hagelin, han tog det här, köpte det här med hjälp av finansiering från Investor, då han kom från Investor också innan, så ja, Hagelin han köpte det här kryptografföretaget då, så fick han då på 30-talet en order då från Frankrike på de här 5000 apparater då, men det var kriget bröt ut, så den här levererades aldrig till full under åren, så den här liksom blev igång då, den här produktionen, den ombesörjdes av det svenska telekombolaget Ericsson, som var en händelse då sådär. Och det är så dumt som man tror inte det är sant va, men det här i alla fall, han flydde då under andra världskriget då, inom situationstecken då naturligtvis. Och det var väl så att man bedömde att exponeringsrisken hade blivit ganska stor för, jag menar, vi kan väl säga så här, man anade oråd i samband med Boschaffären. Helt bombis. Och då stod det granskningar för dörren.
Och det hade inte blivit så jävla bra om det kom fram hur många sidor man egentligen spelade på i det här. Det hade blivit skitdåligt. Så Boris han fick dra till Schweiz, det där andra neutrala landet. Enkelt så. Och det är det där landet som Muammar Gaddafi kallar för en gangsterliga. Ja. Och där så upprättar han det här, eller så här upprättar han då, eller startar det här krypto AG. Och han har en jävla tur då, Boris Agelin där, för han får nämligen sälja massa sån här till USA då helt plötsligt så. Och ja, bröderna Dahl tyckte det här var fina grejer. Och bröderna Dahls kontakter då med Sverige, de var ju vad de var liksom. Så det är ju inte så där, man inte gå jättelångt för att se vad det här är för någonting. Och ja, det hade blivit tråkig stämning om de hade torskat helt enkelt. Det är helt bombiskt då sådär. Och ja, det gick som fan där. Han kom till USA och ja, med de här. Och där blev det ju så att säga upptakten till det här. Man sålde de här vidare då. De här kryptograferna då, de hade ju bakdörrar som gick och avlyssnade då för amerikanska underrättelsetjänster. Men Sverige fick vara med i det här ändå av någon anledning så där, och Israel och England också. Man kan säga så här att ja, var ju någon som satt på ledningarna och någon som satt på teknologin och så vidare. Precis det gamla vanliga och ingenting annat. Och, men de tyckte nog i väster då på den tiden att man ju i alla fall fått bort kryptografen härifrån, så kanske det varit lite tätare sådär. Men det blev det inte alls för, och det blir inte bättre av den här löken. Och det här är alltså samma CIA då i USA som startar EU-projektet. Det blir inte bättre den här löken rinder då. Nu får hand om hemligheterna där. Så det är till att hålla det inom familjen kan man säga. Så det är ingen risk att det ska spridas mycket. Den chansen tar man inte alltså. Det är så litet för att det ska vara så litet alltså. Och ja, bröderna Dahl blev ju då naturligtvis raskt intresserade av Boris fina apparater då. Tyckte de att det var bra grejer de slog vi till på helt enkelt. Och ja, han sålde kryptografer för massor med pengar då. Och ja, man säger väl 150 länder var det som man kunde avlyssna då i det här. Och det var ju praktiskt om man hade tillgång naturligtvis till telekominfrastrukturen i de här länderna också. Så vart det ju inte sämre då. Och det var väl en tråkig historia. Och ja, det är ju lite sådär halvspeciellt. Man kallar det för århundradets underrättelsetjänstkupp. Och det är ju liksom lite sådär speciellt så. Alltså. Men det är inte det som är det jättespeciella med det här nu. Utan det jättespeciella med det här nu, det är ju att underrättelsetjänsten låter medierna ta del av en fortfarande hemligstämplad rapport inom CIA gällande det här. Delar av det alltså. Nu är det manerskrattning igen alltså. Det kan vi vara helt säkra på att det kommer mera. Helt säkert. Och det här mera, det är inte så att CIA inte är medvetna om vad Investor håller på med. Det är helt säkert. Och att det inte gick att fälla familjen Wallenberg i Nürnberg och man var tvungen att släppa på den här skiten. Eller som någon sa, familjen Wallenberg räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Det är ingen slump det heller. Det beror på någonting. Och vad det beror på, det finns i den här CIA-rapporten. Helt säkert. Och framåt då. När de har avlyssnat alla underrättelsetjänster. Och så säger man då naturligtvis att Sovjetunionen och Kina hade inte några sådana här fel. Hade de visst. Det finns uttryck på flera ställen att Ryssland hade två åtminstone. Och hade de två skulle de tillverka fler. Det är helt säkert också. Dummare var de inte. Så ja, det blir lite sådär. Ja, naturligtvis Iran är ju där. Det är mycket nu som ligger bakom det där och kommer. Och att man gör en sån här grej och krattar så långt, för det här släpptes alltså i början på året alltså. Vi har skrivit om det här
i en evighet om Boris Hagelin och kryptografer och de här grejerna. Och ja, jättelänge. Och William Magrell var alltså ute i den här boken Vem kan man lita på, och började sopa manegen för att liksom kratta igen lite grann så här, för de förstod att det här skulle komma redan då. Och kryptograf såldes ju alltså, det som man kallar för likvideras kan man säga, då 2018, alldeles efter Donald Trump blev president. Och när Admiral Rogers skickade iväg Snowden för att läcka det här, redan då hade man ju klart för sig att det här måste ske vid det presidentskiftet som blev. Det visste man alldeles säkert då. Och ja, det är den mest välbevarade hemligheten i under kalla kriget, och man kan säga att den här hemligstämpeln inte är sådär jätteobetydlig för den rådande ordningen nu. Helt bombis. Och vad det så att säga innebär för Sverige, ja, Israel, Schweiz och Storbritannien då naturligtvis. Ja, är det inte konstigt så säg. Det är liksom vad det är. Livsfarlig Boris Johnson som vi började med också. Det sitter ihop det här alltså. Tro inget annat. När man tittar på såna här saker så, ja, försöker man ju då, måste man försöka göra sig liksom, vad säger de och varför säger de så här? Vad är syftet alltså? Jag menar, den här Linde då, liksom, det är ju som ett skämt alltså. Det blir bara dummare helt enkelt. Och det måste man förstå nu, att det är, så att säga, nu är det nödflagg som gäller där i princip. Och de här SCB åker för de här penningtvättarna, det är ju heller inget, alltså där har de hållit på med alltid. Det är ju ingen slump att de inte lämnar någon historik. Men det här har underrättelsetjänsterna kunnat se precis hela tiden. Och dessutom, så, alltså, och det är också en sån här jättekonstig grej då, att hur stor är chansen, tror någon, att bankkrypteringen då, de är krypterade sändningarna naturligtvis som banken håller sig med, ja, men att de skulle ha rätten att göra det här och undandra det från säkerhetstjänsterna? Det finns ju inte på en karta liksom. Vill säkerhetstjänsterna se det där så ser de det. De frågar inte ens om lov. Och behövde de fråga, då hade de, eller, ja, de förnedrar sig knappt ens att göra det. Det är de som bestämmer, punkt slut. Banken gör inte det i det här. Det är bara så. Och då kan man ju säga, det här har ju pågått ett tag, det här med skatteparadisen. Men det är ingen som har gjort något åt det. Och de har haft knarkpengar där i tralala länge. Men det kan aldrig hända med mindre än att alla insyltar i det här systemet som sådant. Och det får man faktiskt ta och börja acceptera nu, att det här är liksom mycket större och mer genomkorrumperat än vad man kanske vill tro eller vara med om eller sådär. Men nu är det så i alla fall. Och Sverige är alltså otroligt insyltad i precis allting. Och det är klart att de här hoten mot 3V-profilerna då som, och speciellt den här jävla kärringen Bergqvist då, som är tydligen väldigt utsatt nu tycker hon då. Ja, vad fan ska man säga liksom? Alltså man ska inte hålla på och hota, alltså de som håller på med det, de gör fel, punkt slut. Alltså, men det som ändå är lite av poängen i det här, det är ju det att man får ha klart för sig nu alltså, att nu gäller det för dem att få tyst på oss som förmedlar den här typen av information och som väver ihop nätet åt andra och förklarar hur det här hänger samman, hur det här bildar en helhet, ett mönster, en struktur hela tiden, och de här strukturerna styr utvecklingsförloppen, de har gjort det under väldigt lång tid. Och ja, det är väl tråkigt när vår kära statsminister tycker då att vi ska visa förtroende för Bergfeldt och det här gänget. Ja, då är det faktiskt rätt illa. Då är det flaggan uppe där också, helt enkelt. Och det här kommer naturligtvis slag i slag då med de här andra grejerna som händer då, med obligationshandel och kryptograf och så vidare. Och
ja, färgrevolutionstramset då i Vitryssland. Man gör vad man kan för att hålla liv i det där. Men det är ju dött. Det är ju lika dött som ja, skiten med Skripal eller med Navalny. Det är samma trams. Och folk börjar förstå det här. Eller coronan då. Men som sagt, nu kommer det nedsträngningshistorier här. Det är helt säkert. Ja, möjligtvis då att de tappar så mycket nu. Ja, i opinionen så att de vågar inte. För då blir det bara pajas av alltihopa. Men ja, så att säga. Svårt att se att det skulle bli så. I alla fall. Och den Göteborgs-Posten skriver då om de här klanerna då, och det hänger ihop med bankernas pengatvätt. Ja, det kan man säga att det gör. Alltså, men det är ju som sagt, det är underrättelsetjänstkollektivet och de hjälper till att smuggla knark helt enkelt. De är en stor del av så att säga, narkodollarn. Och så att säga, dollarn som sådan är världshandelsvaluta, och det är den som SEC kontrollerar att man inte håller på med det här då. Och var det så att SEC hade kontrollerat det här ordentligt från början, och då hade det naturligtvis aldrig kunnat hända det här överhuvudtaget. Och eftersom man, då har man ju kontroll på telekominfrastrukturen om man vill göra det här på rätt sätt. Man är inte dum i huvudet liksom. Det är självklart att man hade haft koll på det om man hade velat göra någonting åt det. Och ja, bankerna måste göra vad de gör helt enkelt. Och som sagt, det blir vad det blir med den slutliga delen av den här CIA-rapporten. Den kommer att förändra tillvaron mycket här i Sverige. Och omvärldens syn på Sverige kommer att förändras också. Och jag är helt säker på att det här finns. Den här dokumentationen finns på fler ställen. För man ska ju samtidigt ha klart för sig då att amerikanerna var inte så dumma naturligtvis att de litade fullt ut på Investor och Wallenberg. Det, så kan de inte, rapporter måste finnas som mothåll så inte de får för sig någonting, så sagt. Och, men det finns andra underrättelsetjänster som kommer ha hållhakar också i den delen åt andra hållet. Men som sagt, det är den som har mest hållhakar som i så motto. I underrättelsetjänstmotto då som leder då. Och det där är ju som sagt familjen Wallenberg inte så där skitblyg av sig. Det är helt säkert. Och en sån grej som Hillary Clintons schabbel med sina mejl blir naturligtvis inte någonting som gör det här lättare då med hur avseende på hur kopplingarna ser ut då. Med Ruth Ginsburg och så allt det här som jag har gått igenom nu. Det sitter ju liksom ihop då. På ett trevligt litet sätt, ett litet nät. Och ja, det är också så att den här datorn är ju en sak, men det är de här mejlen som är intressanta då. De finns ju på en server någonstans, och det vet ju NSA också. Såklart. Dummare är de ju inte. Och det har de vetat hela tiden. Så varför ser det ut som det gör? Jo, det är därför att det måste ske i den ordning det måste ske. Annars hade man ju kunnat ta fram den här på en gång, såklart. Givetvis. Så är det så. Och i Sverige så har vi vår Stockholmsbyråkrati, och jag vet inte vad man ska säga. Det var Norra länken förra gången, och nu är det Förbifart Stockholm som är farten igen, och man kostar 1 miljard extra och så vidare. Och det här tar ju aldrig slut naturligtvis. Och de svarta pengarna måste finnas för att det här skiten inte ska nypa direkt. Och vi kan konstatera att Ericsson kommer att lida sotdöden i sin nuvarande tappning. Det finns ju inte en möjlighet att världen har råd med det här. Det går ju inte. De måste ha kontroll på telekominfrastrukturen, punkt slut. Det måste hela världen ha. Så. Det måste gå för rättsvårdande myndigheter att kontrollera den här verksamheten. Det kan inte vara så att de rättsvårdande myndigheterna är de som bedriver narkotikahandel. Det är därför vi har det som vi har det. Inte för något annat. Och det måste det bli ändring på. Och ja, det blir ju kort och bra det här. Och jag tror att det här med kryptograf AG är en riktigt bra grej. Att SVT är tvungna att ta upp det nu.
Det här är ju alltså från början på året. Och nu kommer det här med Ann Lind att ställa in middagen. Det beror ju på någonting. Ja, så. Det är någonting som händer. Det är någonting som håller på att ske. Ja. Och medier har fått tillgång till det här av CIA av en anledning. För att kunna så att säga kratta manegen under lång tid. Nu har lång tid gått. Och nu kommer det hända någonting. Och det kommer bli intressant att se helt säkert. Och de är tvungna att ta upp det för att det inte ska komma som en överraskning och alla ska fråga hur kommer det sig att ni inte har tagit upp det här. Men då är ju inte ni ett dugg seriösa. Inte med det här heller. Ja. Och så går Agrell och Janne Josefsson ut och säger att den svenska statsmakten nu urholkas. Ja, men jävla clowner är vad de är. Ja, på tal om clowner så tror vi att Anders Borg åker med på det här också. Vad det lider. Det är vi ganska säkra på. Han skulle inte stoppa fingrarna i Kinnevik som han gjorde. Eller var inte bara där han stoppade fingrarna här för mig. Ja. Den som skrattar åt det vet jag vem det är faktiskt. Men i alla fall. Vi är glada och tacksamma att ni har stått ut med det här så länge som ni har gjort. Och det här blir ju kort. Vi kommer att få se dramatik. Helt säkert. Det är helt givet alltså nu. Och ni ser hur själva, hur det här knyts ihop i ett kluster, ett nätverk, en struktur. Och det är uppenbart att den här strukturen styr utvecklingsriktningen. Det kan inte vara på något annat sätt. Helt enkelt. Och det är lätt att se det nu. Och be gärna era vänner prenumerera på YouTube-kanalen. Tryck en tumme om ni tycker det här är värt att titta på. Och jag kan säga så här, med avseende på det så att säga, inflödet av folk, så blir, kommer det något någon gång, det är inte klart, nu ska det inte börja snart. Här. Ja, så i alla fall det många som är entusiastiska inför. Sen borde det vara att man inte är lika entusiastisk efter när man har hört den här svadan då. Men hur som helst, tack för era bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Och som sagt, nu gäller det att visa lite andlig och själslig resning och spänst. Och hjälpa till att sprida den här typen av information så att människor har en åtminstone en chans att ta till sig en mer riktig bild av verkligheten än vad den djupa staten vill förmedla. Med det så säger vi ett tack för idag och så hörs vi på fredag. Då är det fredagsmys.